God morgon. Precis vaknat. Och är jättetrött. Men nu ska jag ta någonting att äta i alla fall. Jag tänkte ta lite kvarg. Vaniljkvarg. Och kanske lite jordgubbar till. Idag så åker jag till Spanien med min, eller inte med min pappa och min bror, utan min bror och min pappa, de är med i Spanien för de körde ner där. Och jag ska ta flyget ner med pappas kompis och hans dotter. Jag kunde inte åka med dem ner eftersom att jag precis har varit i Sälen. Så jag får åka ner lite efter dem. De körde ner lite så att... Ja. Nu ska jag äta min frukost kvar med jordgubbar. Så vi hörs sen. Nu sitter jag i min säng och kollar lite YouTube. Kollar Vilmas Beautys första videos. Eftersom att jag nu vill börja med YouTube så får man ju kolla på lite tips och sånt. Jag har precis ätit lunch. Det blir nudlar. Och klockan är nu 11:20. Och jag ska nog bara sitta här och kolla på lite YouTube och sånt. Innan jag blir hämtad 3 av min moster. Så, nej. Min kusin menar jag, inte min moster. Och sminka mig lite och sånt innan hon kommer. Så. Jag somnade, fy fan. Och jag är så trött. Nu tänkte jag i alla fall sminka mig lite innan min kusin kommer. Så se om jag kan. Så. Ja. Nu sminka mig lite. Jag vet inte hur jag ska ha hår. Jag tycker att jag bara ska ha det när jag släpps så här. Jag använder i alla fall Makeup Stores cream to powder foundation och min Real Techniques borste. Så, då är jag på väg snart. Kusinen har kommit och jag ska gå ut i bilen. Kanske vi ser min outfit. Odd Molly, jeans, klocka, yes. Då kör vi.